pass rätt mediokra, om jag får säga så själv. Oh! Jag ser nyförlöst ut. Nej, det gör inget bra, eller? Vi ser om vi kan ge fan i att hugga oss i. Alltså, va? Alltså ibland, hörni, så är man ju ett jävla geni. Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi testa massor utav smink ifrån adventskalendrarna. I den här lilla lådan framför mig så har jag massor utav smink som vi har fått i någon utav adventskalendrarna som vi har öppnat i år. Och ni vet ju att jag har öppnat över 120 stycken, det har varit ett helt galet år. Och vi har inte riktigt lämnat adventskalendrarna bakom oss än. Men innan vi hoppar in i den här videon och vi har så mycket roligt att testa, så tänkte jag att jag skulle prata om någonting sponsrat som jag har längtat efter att få dela med mig till er. Det är nämligen så att Mantle, världens bästa Mantle, har 2 för 1. Eller om man vill vara lite kaxig, 4 för 2. Eller om man vill vara ytterligare lite kaxig, 8 för 4. Alltså just nu om du köper 2 produkter så får du den billigare av de 2 på köpet. Det är alltså ett perfekt tillfälle att testa ett av mina mest älskade hudvårdsmärket, som sagt Mantle. Och det är bara ett helt sjukt trevligt erbjudande som de har nu inför Black Week. Och för er som inte vet det så är Mantle ett svenskt CBD hudvårdsmärke som har ingredienser. Ni vet att jag har massor av favoriter sedan länge, bland annat Dreamer Mask och Glow Serum har jag använt mer eller mindre. De har varit i mitt badrumsskåp mer eller mindre sedan dagen de släpptes. Det är 2 av produkterna som släpptes i det första släppet och de är helt sinnessjuka. Båda de här produkterna har ingredienser som bakuchiol och vitamin E. Den här har också niacinamid. Det stärker huden, balanserar huden, återfuktar huden. Du vaknar med ett sinnessjukt glow. Och jag har pratat om de här så många gånger att ni kan liksom inte ha missat glow serumet och dreamer masken vid det här laget. En annan superfavorit som ni också ser här, hur lite jag har kvar. Jag har faktiskt en splittans splojsans ny här. Men alltså det här är den som står i mitt badrumsskåp och jag älskar det här. Det här har blivit en av mina nyaste favoritprodukter ifrån Mantle, och det är deras The Rebound Serum. Och det här är alltså deras stämcell- och peptidserum. Stärker, återfuktar huden. Och det jag gillar mest med, och jag ska visa det, att det är väldigt väldigt tunt. Ser ni det? Det är väldigt tunt och vattnigt, så det är jättelätt och skönt på huden. Med andra ord, du kan använda det om du är oljigare, om du är torrare och så vidare, beroende lite på vad du kombinerar med. Och hur som helst, nu när Mantle har då det här fantastiska 2 för 1 erbjudandet, så kan jag inte låta bli att passa på att rekommendera det till er. Det gör ju inte bara att det är så passande att testa Mantle, utan du kan fylla på ditt lilla stash, din hudvårdsrutin, eller så kan du gå ihop med en kompis och då får ni egentligen halva priset om ni köper liksom, och ni betalar hälften var, vilket jag tycker är helt helt fantastiska. Eller fantastiskt. Mantle har ju jättemycket andra härliga produkter i sitt sortiment som ni vet om. För det första så har The Must Mist som är deras toner och ansiktsvatten på liksom flaska, som är så populärt. Det måste vara en av Mantles bästa produkter. Finns äntligen i lager igen. Tyvärr så har inte jag fått hem min innan jag spelar in den här. Men The Must Mist finns också äntligen i lager. De har ju så mycket andra härliga produkter. Ni vet Chill Creamen. Det är en perfekt kräm om man har lite oljigare, mindre torr hud. Ni vet ju redan sedan gammalt att Rich Creamen är den som jag använder. Jag kan använda Chill Creamen under somrarna. Men jag har en ny favorit till det nu. Så jag skulle säga att Chill Creamen är lite mer för någon som är lite inte nödvändigtvis oljig, men du vet, någon som är lite mindre torr än vad jag är. Rich Creamen är perfekt så här års, ni vet, höst och vinter, även för en oljigare hudtyp, alltid. Men den krämen som jag har börjat använda så mycket, framförallt dagtid under smink och så, är The Face Jelly. Och den här har, ni vet, centella, peptider och sånt. Det här är, för det första så ser den så jäkla sjuk ut, alltså jag kan inte, oj, ja, min burk är lite, it's well used om vi säger så. Men alltså kolla konsistensen, alltså kolla bara på den här. Ska se om ni ser. Den är så sjuk. Det är verkligen en jelly alltså. Jag ska lägga ordentligt sen, men kolla här. Jag kan inte förklara med ord. Den blir typ som
vatten på huden och givetvis inte grön överhuvudtaget. Och otroligt mycket fukt. Här har vi fokus på fukt otroligt mycket. Jag ska snart lägga på den här på ansiktet, men den är så jäkla ljuvlig under smink. Ni kan inte förstå. Så kika in länken nere i min beskrivning. Det pågår under hela Black Week ända tills den 26. Så att jag tänker att ni definitivt vill kika in det. Allting står där inne. Nu tänker jag preppa min hud innan vi går in och börjar testa allting ifrån adventskalendrarna. Okej, det första som jag preppar med, givetvis hade jag sprutat med maskmisten om jag hade haft den här hemma. Men jag börjar med ett serum. Och jag tror att det är ganska tydligt när man ser på de här flaskorna vilken som är min favorit. Det är ju såklart Rebound serumet. Jag vill dock säga att är det någonting som boostar Rebound serumet så är det verkligen wow serumet i botten. Det här liksom blir ett sjukt bra tips att liksom boosta varandra. De här kombineras sjukt bra ihop. Men jag kör alltså Rebound serumet. Och nu börjar min, det är inte, ja, min är som sagt nästan slut. Så jag ska bara, jag har ju som sagt redan en ny här hemma, men jag ska bara få ut den. Ungefär 2 fulla pumpar brukar jag använda. Den där var ju bara mini pumps. Och det lägger jag över hela ansiktet. Supervattnig och härlig. Så den sjunker in fint i huden. Men den är så återfuktande. Lämnar en sjukt fin lyster. Passar perfekt under smink, men funkar också kvällstid. Ett absolut måste. Det finns ju också numera 3 krämer. Snabb genomgången är Rich Cream är rikast och fetast. Passar perfekt för en torrare hudtyp eller om du är mycket ute, ändrar temperatur och så. Chill Creamen är perfekt för den som vill ha en rik kräm men inte för fet. Passar perfekt på oljigare hudtyp. Jag älskar att använda den här på sommaren. Men den här pratade jag jättemycket om i somras. Den här släcktes precis i början av sommaren och det är deras Face Jelly. Och jag älskar den här. Det finns 2 stycken saker som jag tycker är nice med de här krämerna. Det här är en riktigt, riktigt fullspäckad fuktbomb, alltså face gelin. Så vill du ha fukt så lägg face gelin. Det här är en kräm på alla sätt och vis, så att det räcker liksom med den här. Men det som jag har börjat med, och det kan kännas extra, men jag märker en så sjuk skillnad. För att det är som fuktbomb här, det är att lägga de här över varandra. Face gelin boostar verkligen vilken utav de andra krämerna som helst. Just så att den är den här, för det första så är den jättetunn i konsistensen. Så den säger bara slurp, och här redan här har du en jättefin återfuktad känsla. Speciellt i kombination med mastmisten så får du all fukt som du behöver. Men sen så kör jag rich creamen eller chill cream, och ni ser ju hur mycket jag har skrapat ur den här lilla busen kan jag ju säga. Jag älskar rich creamen, det är en sån här produkt som jag, alltså jag lämnar inte mitt badrumsskåp. Om den är slut så är det katastrof. Och den är typ slut nu, men jag ska beställa här nu på mitt eget erbjudande faktiskt. Men just att layra, och har man lite fetare hudtyp, skit i rich creamen över, kör jelly creamen. Och sen så kör ni om ni har en oljigare hudtyp, kör då chili creamen istället för rich creamen över. Men ni vet att jag är så torr, så jag vill bara ha all fukt och fett som jag möjligtvis kan få tag i. Hade jag också lämnat huset nu så hade jag kört SPF 50. Den från Mantel är extraordinary. Men nu ska jag bara filma och fortsätta filma hela dagen. Så jag skippar det. Med det sagt, Mantel har alltså 2 för 1 på alla sina lösa produkter. Exakta detaljer står här i bild och nere i min beskrivning. Det finns också en länk där om ni vill handla. Nu hoppar vi in i video. Okej, då är man så jävla preppad i huden alltså. Jag börjar med att testa Kinships Supermelt Vegan Lip Jelly Mask, som ska få sitta kvar under tiden som vi sminkar oss. Alltså kolla vad snygg den här är, eller kommer inte ihåg vilken kalender jag fick den här i. Men det här är alltså en läppprodukt. Och jag såg att det var jättemånga som också är så kladdig om händerna nu efter allt mitt smörjande. Men det var jättemånga som sa att den här också är jättefin över typ en läpppenna och så. Ja, för det är verkligen mer av en läppolja liksom. Okej, jag kan inte säga så mycket mer än att jag låter den sitta där. Nästa, vi börjar med ögonen tänker jag i vanlig ordning. Och det är så här. Jag har en ögonskuggspalett, jag har lite fransar, jag har mascara, ögonpennor. I have it all. Men vi ska testa en gammal goding i nytt, i ny förpackning och ny formula. Det här är alltså en gammal goding i ny förpackning, ny formula. Det här är Smashbox Photo Finish Intensify 24 Hours Shadow Primer. Och den här lilla primerluringen har jag inte använt. Det är typ 2, de har typ formulerat om den 2 gånger sen sist typ. Men det här brukade liksom vara min go to när det kom till ögonskuggsbas innan jag började använda färgade ögonskuggsbaser. Och Smashbox gör ju generellt enormt bra
produkter för baser och du vet, typ så. Men det här är alltså en, vi ska se här. Oj, oj, jag kanske får göra lite så här. Oj, oj, oj. Oj! Snacka om hård, jag tror vi får göra så istället. Det här ska i alla fall verkligen tydligen vara, jag tar en pensel här bara, vilken som. Gud, den är jättehård. Okej, det här ska i alla fall tydligen vara en enormt bra ögonskuggsprimer. Ett, om man har oljiga lock, det har inte jag. Och två, om man har... Men gud, den har så speciell konsistens. Så här minns inte jag att den vara. Två, om man vill ha en bra ofärgad ögonskuggsbas. Och jag tänkte, jag kör bara idag. Gud, vilken speciell konsistens. Den bara ramlar av i bitar typ. Jag tror definitivt att den här hade gjort sig bättre med fingrarna, förstår ni? Än en pensel. Men jag tycker att det är lite svårt på ögonen. Med naglarna. Så jag föredrar inte att göra det. Jag ska bara se till att den får lite värme. Den känns ju bra på ögonen. Den känns ungefär som vanligt. Jag hade bara glömt bort. Eller känns som vanligt. Den känns ungefär som jag minns den på locken. Men jag minns inte att den var så här tjock. Jag minns inte heller riktigt vilken vi fick den här i. Men det står i alla fall att det ska vara vitamin E och silk screen komplex. Så vi får se om ögonskuggorna sitter nog bra på den här ögonskuggsbasen då. Ögonskuggan som vi ska använda är Vintage Rose. Och jag tänkte att vi skulle göra någonting relativt nedtonat. Men den här är så himla fin. Jag kommer också använda highlighterpenseln, kan vi vänta med. Men jag kommer också använda glossgadspenslarna. För de fick vi ju i glossgadskalendern. Jag tror att ni förstår det. Och jag tänker börja med en stor fluffig penna. Eller pensel. Den stora fluffiga heter för övrigt M09. Och sen tar jag den liksom, oj vad pigmenterad morfiskuggorna var. Jag kommer lägga den här typ lite över hela locket. Också för att slå ut, eftersom jag nu inte har något annat än en ögonskuggsbas. Förstår ni? Alltså ingen färg och så. Så lägger jag den här för att få lite dimension. Jag kan säga det, kolla vad mycket rodnad jag hade på det ögat. Ni vet att jag alltid har det ju. Och den här slår ut, det så fint, den är så pigmenterad. Jag hoppas bara inte att jag ser torr ut. Jag tar den här mörkaste skuggan och gör en liten eyeliner. Oj, vilken fin pigment det var på den här morfiskuggan. Enormt fint pigment. Jag tar samma skugga på den här lilla fluffiga penseln som heter M04 från Glossgods och sotar den här lite grann. Framförallt i ytterkant. Och sen tar jag skuggan bredvid som är betydligt ljusare. Och lite mer rosig faktiskt. Och bländar hela. M06 tar jag den här skimriga här uppe. Jag kan säga att de här matta skuggorna är enormt fina. Nu vill jag bara ha lite, jag vill inte ha den här påpackad. Jag vill ha som lite sparkle här bara. Så att det inte är så matt på hela locket. Så jag tar en fluffigare pensel och inte en platt liksom. För att bara få den här sparkle viben. Oj vad fin. Väldigt subtle. Och det är det jag vill ha idag. Kan ni tänka er att jag vill ha lite subtle? Yeah, bitch. Vilken enorm skillnad det är på att jobba på en matt bas och en kladdig bas alltså. Men jag kan säga det, ögonskuggspaletten. Så fin! Den här kommer bli mycket mer använd i framtiden. Den här läppmasken har inte gjort ett jävla dritt. Den har redan försvunnit ifrån läpparna. Den har inte återfuktat ingenting. Pass! Jag böjer bara mina fransar lite grann innan vi ska testa mascaran. Och jag har ju också ett par lösögonfransar, men det är en halv frans. Och det är typ en, ja men de är jättegulliga ska vi säga. Så jag behöver liksom fokusera på mina fransar lite mer än vanligt för att annars kommer halvfransen att se lite rolig ut eftersom den inte kommer täcka alla. Och de ser alltså ut så här, ni ska få se. Så här ser alltså halvfransen ut. De är från Eyeler och det är som 3/4 längs. Så den ska bara vara på yttre halvan utav ögat. Men innan dess så ska vi då använda Huda Beauty's One Coat Wow. Och jag var så chockad. Nu har ju den här funnits ett litet tag, men om ni såg den kalendern där jag fick den här i, det är precis i början av säsongen. Så bara, alltså den här hade släppt typ 3 dagar innan vi fick fullstorleken i en kalender. Och sen har den fått väldigt fina recensioner. Jag gillar inte alltid den här, oj. Jag gillar inte alltid den här typen av wand. Den är ganska såhär tjock och fyllig wand. Med det sagt så gillar jag ju verkligen Huda Beauty. Så jag har bara lite svårt, jag tror att det är för att jag har så små fransar.
Jag har liksom lite svårt att komma åt med en sån här. Och så tycker jag att det blir lite spindelfrans på grund av att jag har svårt att komma åt. Och det är precis vad jag tycker också att det blir. Oj, ändå fint. Nej, men det är också lite vad jag tycker att det här, att det blir lite spindelfrans av den liksom. Men ändå, det hände mycket på ett litet lager ska jag säga. Tycker ni inte det? Jag trodde kanske inte att jag behöver doppa den här mer. Det var så mycket färg på den här mascara wanden trots att jag drog av lite. Gud, den är lite vass. Själva piggarna river lite på min vattenlinje. Jag vet inte om jag skulle kalla den One Coat Wow. Är det den här mascaran jag hade haft, så är det den här mascaran hade jag absolut använt den. Men det är ingen, det är inga super wow resultat. Kom ihåg att jag vanligtvis inte böjer mina fransar. Jag vet bara att det ser mycket bättre ut med en halv frans om jag gör det. För att de ska ha samma typ av böj. Ett par fransar så här är ju liksom böjda i förpackningen. Men annars så... rätt mediokra, om jag får säga så själv. Rätt tråkig mascara, det måste jag säga. Men jag ska testa att sätta på de här fransarna från Eyelure. Och ni har sett mig ta på fransarna, vad som känns som 10 000 gånger. Så jag tänker att jag behöver få upp den här bara. En sekund. Okej. Oh wow, jag är inte världens Eyelure fan ska jag säga. Jag tycker att de är hårda och lite svåra att sätta på. Men de här var inte bara enkla att sätta på, utan de var så himla fina, eller? Exakta är liksom numret eller så, det vet jag inte. Men det kanske bara finns en sån här som heter liksom, nej, där står det, nummer 8, Light and Wispy. Men alltså de här var så fina, och alltså, hade jag haft lite mer smink på mig, alltså lite mer ögonsmink, då hade det inte synts att de här var fake, skulle jag gissa. Jätte, jättefina, 10 utav 10. Mycket bättre än mascaran, skulle jag vilja säga. Jag har ju då ingen foundation. Däremot så har jag en svamp, och det här är Hudotekets makeup sponge. Så, jag går och blöter den här, och sen ska vi applicera en foundation som jag har här, för det kommer ju givetvis inte foundation i en adventskalender. Jag är på en Charlotte Tilbury, det tar vi lite, Charlotte Tilbury kick på senaste. Deras baser är ju otroligt trevliga. Men jag ska applicera de här, men det behöver vi inte prata om, vi fokuserar på svampen. Det här är alltså Hudotekets liksom egen brandad svamp. Jag kan säga ganska fort om jag gillar svamp eller inte. Jag gillar hur den känns. Dock så tycker jag direkt, ser ni? Man ser vilket sida som ligger på ytan och vilket som har sjunkit in. Jag tror att den här svampen suger åt ganska mycket produkt om jag ska vara ärlig. Alltså den ger ett fint resultat, men den är, hör ni? Den är ganska hård. Nej. Jag älskar inte den här. Det här är en sån här svamp. Ni vet, I would use it. Om det är den här jag hade, så hade jag hellre använt den här än ingen svamp. Men det finns himla mycket bra svampar på marknaden. Det här är dock en ganska billig svamp. Men det finns himla mycket bra svampar på marknaden. Och jag hade nog faktiskt hellre använt en annan. If I'm gonna be honest. Jag måste nog tyvärr vara en tråkig och passa på Hudotekets svamp. Jag föredrar definitivt någon annan. Jag har tekniskt sett 2 stycken krämprodukter. Vi börjar med den som är en riktig renodlad krämprodukt. Och det här är från By Terry. För det första, kolla den här sjukt fina förpackningen. Det här är deras By Terry Brightening CC Luminizer. Och jag tänker bara, den heter liksom One Universal Glow. Jag tänker bara anta, vi ska se här, att det här är som en highlighter. Nu så, kom det ut jättemycket bara för det. Okej, vi gör ett nytt försök. Jag tänker om den här som en liten highlighter då. Se vad som händer. Tror att jag går över med svampen. Väldigt By Terry. För det första så doftar den väldigt mycket ros, ni vet, som de flesta By Terry-produkterna gör. Väldigt, väldigt fin, men också väldigt, väldigt subtle, alltså väldigt mjukt mjuklyster. Och jag har inget problem med det, men jag kan också få, alltså
En vanlig highlighterprodukt som är lite mer, som det är lite mer krut i, jag kan använda mindre för att få ett mjukare glow. Men om man har en sån här produkt som ger ett väldigt mjukt glow, då kan du liksom aldrig få mer, förstår ni? Med det sagt, den här var ju vansinnigt fin. Men när allt smink är på, alltså förstår ni, när jag har lagt på allt mitt smink, jag har pudrat lite, jag har settingsprayat och så vidare, då tror jag liksom att den här kommer inte göra så himla mycket stor skillnad. Hade man dock varit en clean girl, no makeup, makeup look kind of girl, vad la jag locket till den här nu då? Fin eller? Jättefin, men jag tror inte att den här riktigt är för mig. Om jag ska vara totally honest. Om du vill ha ett väldigt, väldigt mjukt glow på huden, typ utan mycket foundation och så, då kan den vara för dig. Och sen innan vi går till bronsen, för bronsen är i puder, men det här är Rose Inks Blush Divine i Fox Glove. Och jag tror, oj, nu åkte lilla instruktionsboken och pipsvängen, där behöver vi nog inte till kartongen heller. De här är lite som en, de här är lite som en hybrid mellan kräm och puder tror jag. Jag kommer börja med att ta penseln ifrån Gloss Gods som vi fick då. Ja, det är definitivt en renodad kräm. Här är inga hybrider, här inte. Jag börjar med att lägga på den. Jag gillar inte heller den med svamp, kan jag säga. En del produkter är bara sådär, passar inte viben för en svamp. Ja, det finns ju också produkter för sig. Men det finns produkter som inte passar viben för en borste. De här är ju otroligt populära från Rose Ink. Jag har faktiskt tänkt att jag skulle göra ett full face med Rose Ink snart. Är ni sugna på det? Oj, vilken fin färg. Jag trodde typ att den här skulle vara lite för mörk för mig. Men ser ni vilken sjukt fin. Jag ser verkligen. Jag ser nyförlöst ut. Nej. Det gör inget bra, eller? Jag ser så jävla fräsch ut, ser jag ut. Det kan man väl se ut när man är nyförlöst i och för sig. Men ni förstår vad jag menar. Kolla bara. Alltså om ni kollar på hur pigmenterad den här är, jag ska bara se hur pigmenterad man kan få den. Ser ni här, nu har jag tagit mycket på. Ska bara se om jag liksom jobbar ut den här på handen. Jag kan nog få upp den här ganska mycket pigmentering, men nu är ju jag blek som ett litet spöke, ni vet. Och därför så har ju givetvis inte jag, jag behöver inte jobba upp den någonsin på det viset. Nu tar jag bort mitt litet micellärvatten. Men, jättefin på mig också. Nej, men jag är sugen på att testa mer från Rose Ink alltså. Ni var med flera som skrev det också när jag plockade ut Rose Ink i några adventskalendrar då. Bland annat den här blushen, så vill ni se ett full face så let me know. Men är inte den här sjukt fin? Jag tror att det här, kanske efter fransarna, är det finaste i den här videon hittills. Svines fin alltså. Vi sätter ansiktet med Revolution. Det här är Revolutions Translucent Baking Powder. Och jag kommer då inte att baka med denna, för att jag är ju ingen bakare om det inte är bullar. För jag är ingen bakare av bullar heller faktiskt. Jag gillar att äta bullar, men jag behöver en jag vet inte vad jag behöver. Spatel behöver jag. Ska vi se här om vi kan ge fan i att hugga oss i. Nej. Alltså, va? Jag tog av hela locket. Goals. Ja, ja, jag får lösa det här problemet sen. Jag lägger lite på min puff på två ställen. Och sen gör man så här om man vill fördela. Man knycklar in det lite. Och sen ska vi då sätta framför allt. Först ska jag ta den här lilla svampeluringen. Dubbelkolla så ingenting har lagt sig någonstans. Sen sätter jag framför allt under ögonen. Det här är en LO Cosmetics puff. Och sen när det är så här lite höstigt ute, så gillar jag att vara lite mattare. Så jag pudrar ytterst lite, vill jag säga. Det finns fortfarande puffpuder den här, man slår bara till den lite. Men jag gillar att sätta lite grann i mitten av mitt ansikte. Samtidigt som jag lämnar kvar den här lysten på kinderna. Gud, den här basen är dödlig. Jag vet inte vad jag tycker om det här pudret. Det största problemet är att det luktar så jävla illa. Men det ser väldigt fint ut.
på huden. Bronsluringen som vi ska använda är inget mindre än Natasha Denona, även highlighten då. Nu har jag lite highlighter, om jag tycker att det här är för mörkt så gör det ingenting på mig. Jag älskar inte bronzers i adventskalendrar för att det exkluderar ganska många människor. Med det sagt, om jag bara tänker ur min synpunkt och ingen annans, vem har tackat nej till lite Natasha Denona bronzer idag? Inte jag. Och jag ska testa en borste till den här. Men så här ser den ut. Jag undrar om highlighten kommer att vara för mörk. Det kommer den 100% att vara. Det finns ingen chans i hela helvetet att jag kommer kunna ha det. Men vi ska testa bronzen i alla fall. Och jag har varit så jädra sugen på den här penseln. Nu är den här enorm mot den där lilla pennan. Oj. Men det här är alltså från Camilla Peel. Och det är alltså deras Kabuki, och jag älskar den här typen av pensel till bronzer. Så det jag gör är, nu är den här väldigt liten, men jag duttar helt enkelt hela vägen runt utan att doppa i highlighten då, eftersom det är en duo. Ser ni? Slår av lite och sen börjar jag bara cirkulera. Oj, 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 oj. Ett tvärskön pensel. Tvärskön. Två superfin bronzer. Det går också att dutta lite. Det bästa med en sån här stor fluffig pensel är att man typ inte kan göra fel. Att så länge du inte har för mycket produkt och du liksom rör dig väldigt lätt på huden, så kan du typ inte göra fel. Oj, oj, älskar den här. Ursäkta, men hur fräsch ser jag ut då? Jag tar typ tillbaka lite vad jag sa om By Terry Brightening CC Universal Glow, för att den är sinnessjukt fin faktiskt. Och det är den här också. Och bronsen och blushet också. Jag älskar penseln, det här är typ den bästa hittills. Den här är så nice, ni vet ju redan att jag absolut avgudar glossgatspenslar. Men det är något speciellt, ni vet, jag älskar den här typen av stora, feta, bronsiga penslar. Men jag gillar verkligen att den här är lite domad. Det är väldigt svårt att göra fel med en sån här pensel. Så länge du är lätt på handen, så att du inte trycker så här liksom, förstår ni, så kommer du liksom inte kunna göra fel. Jag gillar verkligen bronsen också. Vad tycker ni? Vi ska ha setting spraya! Och setting sprayen i den här videon är från Hiccup. Det är deras Preppy Prime setting spray. Men de har släppt den här i Ulta Matte Finish. Och jag älskar ju originalet. Jag tycker verkligen att det är en av de bästa setting sprayers i liksom den prisklassen då. Alltså säg under 200 spray. Jag tror att den kostar 169 kanske eller så. Och de har nu då släppt den här. Fick vi då såklart i Hiccups adventskalender. Och det här är deras Ultra Mattifying. Och det viktigaste med en mattifying setting spray är alltid att skaka den ordentligt. Varför? Annars kommer du få vita fläckar. Och jag tänker börja med att testa på min hand om jag får några vita fläckar. Det får jag inte. Då vågar jag. Och sen brukar jag inte alls ta lika mycket av en matte setting spray, för då kommer jag bli krackeluring. Jag ska se här hur den ser ut. Jag ska bara, där var den. Jag ska bara torka. Är den jättematt? Det vet jag inte om jag tyckte att den var. Den kanske håller bort oljor mer. Det kanske är, jag hade missat lite där, det var därför jag tyckte. Det kanske var, är så att den håller bort oljor lite mer. Jag vet inte om jag tycker att den är jättematt. Kanske mattare än originalet. Men jag skulle inte kalla den matt. Och så har de döpt den till Ultra Matte Finish. Men dock så hade jag ju väldigt mycket lyster i huden och den kommer inte matta ner det, tänker jag. Men däremot så kanske den inte ser lystrig ut på en matt bas. Förstår du vad jag menar? För att jag tycker till exempel att här, där jag har liksom pudrat, där jag är mattare, där är jag inte alls lika glansig som jag hade blivit om jag till exempel hade haft min Urban Decay All Nighter eller så. Så jag vet inte, har ni testat den här Hiccup setting sprayen? Tycker ni att den är mattare? Den känns i alla fall ungefär som vanligt, men jag kanske behöver testa den över en lite längre period för att verkligen kunna förstå. Det sista vi ska testa idag är ett nytt läppstift ifrån Fenty Beauty. Och jag har då, det här är liksom lilla caset. Och det här är läppstiftet, så hur man gör då är att man tar bort locket på caset. Sen det här är för övrigt färgen MVP. Man stoppar ner den där. Man trycker ner den. Och sen så kan man då, nej. Nej, nej, jag bara skojar. Nu gjorde jag samma fel som jag gjorde förra gången jag testade ett sånt här läppstift. Alltså ibland, hörni, så är man ju ett jävla geni. Vänta en sekund, så ska jag sluta vara ett geni snart. Det är ju precis så där man inte ska göra. Man ska göra så här. Man klickar i den i locket först. Sen stoppar man i det.
Och sen så tar man upp det så här, ser ni. Så i liksom färdigt ordning så är den här kan du slänga i handväskan. Du tar upp den, du gör så här, du rullar upp den. Nu råkade jag förstöra den lite för att jag petade med när jag slängde ut den. Men det här är alltså deras klassiska röda. Och det här är alltså MVP. Och jag tänkte att vi skulle testa den här ihop. Jag har ju några sådana här sedan tidigare och älskar. Men jag har inte den här färgen. Så låt oss köra en riktigt så härlig röd. Alltså vet, de här är så pigmenterade att jag vet inte ens. Det är helt galet. Jag vill också säga, eftersom jag inte har en läpppenna så tar jag alltid en liten pensel och fixar till kanterna. För jag tycker det är jättesvårt att få till en riktigt poppig färg som den här är bra i kanterna. Alltså ursäkta, men den här färgen är liksom, jag kan inte ens till mitt nya mörka hår, eller nya och nya, men ni förstår, till min nya frisyr så är också den här sjuk alltså. Låt mig bara släppa ut håret så wrappar vi upp den här videon. Alltså förlåt, men rött läppstift är så snyggt. Och det här röda läppstiftet, alltså MVP från Fenty Beauty, kan vara något av det snyggaste jag sett i hela mitt liv. Det är typ den perfekta röda. Jag kan liksom inte ens This is my new personality for the rest of the year, så att säga. Alltså det är så bra. Det är ett så bra läppstift och gud vad snyggt blått och rött var. Vad tycker ni om produkten? Jag vill jättegärna höra om det nedanför. Jag tycker att det finns några duds, jag tycker att det finns några riktigt bra produkter. Men jag vill såklart höra era tankar här nedanför. Och jag passar på igen och påminna om Mantle. Det är alltså 2 för 1 hela vägen till den 26. Alltså det är svårslaget, ni måste. Alltså, har ni varit 20 på märket eller vill fylla på eller vill shoppa med en kompis, passa för tusan på, för det är en grymt bra deal tycker jag. Tack för att ni kikade på dagens video, tack så jättemycket Mantle för det sponsrade segmentet. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Mwah!